där vi är just nu så känns det riktigt bra. Vi har tagit oss igenom en augusti månad här med ett antal riktigt tuffa matcher och fått bra resultat med oss. Så vi har liksom fått en förbättrat vår position i tabellen här och har rejält med luft neråt lagen i nedre regionen, vilket faktiskt kändes som en väldigt viktig sak att uppnå när vi gick in i den här månaden. Om vi tar matchen senast då, som ligger närmast i minnet här, Malmö, hur var pulsen under den här matchen? Ja, det är klart, den är ganska hög, det är den ju stundtals, eller mest hela tiden i matchsituationerna. Samtidigt så tycker jag ändå att det låter kanske konstigt, men det infann sig också ett slags lugn en bit in i matchen, därför att det kändes att vi kunde hantera matchsituationen, att vi fungerade sen, alltså utifrån vår matchplan. Sen är ju Malmö väldigt svår motståndare med många väldigt individuellt skickliga spelare. Det finns hot hela tiden. Och det är klart att fram till vi fick utvisningen på Kristoffer Dagracha i mitten på andra halvlek, så tycker jag att vi hade bra kontroll på grejerna sen. Sen ändrar ju matchen karaktär. Den ändrar ju karaktär naturligtvis, och vi får ju slita oerhört hårt i slutskedet. Men jag tycker just att den sinnesnärvaro och den tro på att vi skulle kunna hitta något sätt att kvittera, vilket vi också gjorde, kändes ju väldigt bra, och den gav mig en relativt sett ganska, om jag säger så, trygg situation där ute. Det är väl kanske lite överord, men ja, det kändes bra i alla fall genom inte minst matchens slutskede. Om vi tittar på den här matchen, så är det ju så här, efter två saker som sticker ut lite extra. Dels har vi då Pontus Dahlbergs insats som har hyllats från alla håll och kanter. Vad säger du om den? Ja, alltså jag tycker någonstans det var gott att vi fick den här matchen där Pontus så att säga fick visa sin åtminstone nästintill fulla potential. För den har vi ju känt, och den vet vi att den finns. Och Pontus har gjort, inte minst med tanke på hans ringa erfarenhet och ringa ålder i sammanhanget, han är ju bara 18 år, har ju gjort ett jättebra år hela vägen. Men nu kom den här matchsituationen och den här insatsen där man liksom verkligen fick uppleva hans högsta nivå. Och det var naturligtvis gott. Det är speciellt. Den andra saken jag syftade på där som stack ut, det var kvitteringen och frisparksvarianten. En inträdande sådan har jag förstått. Ja, skulle jag nog säga. Vi kan ge oss mycket kredit för den. Och ja, det fanns liksom en kontakt i ögonblicket. Det är ju Sven Andersson som är ansvarig för våra fasta. Och det fanns en idé om hur vi skulle lösa den här frisparken. Intränad är nog mycket sagt. Men jag tycker att lösningen på den med Hussein, Sören och Sebastian är fantastiskt fin. Alltså man inser att vi har mindre chans om vi lyfter in, utan vi måste hitta ett annat sätt och komma in från en annan vinkel för att få ett avslut. Det uppfattar de och löser på ett fantastiskt bra sätt. Och det här målet som görs här då, det är på frisparken, det är ett sent mål. Ni vänder, visst, vi vänder inte ett seger den här gången, men ni vänder ett underläge till poäng. Vilket man har sett ett antal gånger här nu under hösten. Vilket visar på en härlig moral i laget. Hur upplever du annars att gruppen fungerar? Ja, just nu väldigt bra tycker jag. Det är klart, det är alltid så i det här livet att det är kopplat till vad man presterar och naturligtvis som en följd av prestationerna vad man får för resultat.
Det har ju väldigt stor betydelse. Men jag tycker att det är en god harmoni, det är en väldigt god arbetsmoral, och jag tycker att killarna är väldigt närvarande och väldigt på och väldigt, väldigt med i alla resonemang liksom, under träningar, i krigsmatcher, delaktiga helt enkelt på ett sätt som känns riktigt bra. Det kommer in lite nya spelare också där, här under, under sommaren i Da Graça och Adekugbe och Sakor. Hur har de påverkat truppen tycker du? Det är svåra namn allihop. Ja, det är lite det. Ah, ja, de har satt sig. Alltså jag tycker att alla tre har kommit in med, det, med väldigt mycket positiv och bra input i sina respektive sätt att vara helt enkelt. Väldigt seriösa, väldigt vakna och väldigt socialt kompetenta. Liksom, väldigt snabbt in i gruppen och miljön och i vårt sätt att arbeta här. Så det är ju ofta en ganska vansklig process det här. Inte minst under sommarens transferfönster när tiden är knapp och man är mitt inne i brinnande seriespel, och att få det här att fungera. Några spelare ut, några in, saker och ting ska rulla på. Men de här killarna som har kommit in har det varit knappt några problem alls att få det här att funka. Det tycker jag inte. Det var väldigt goda tillskott. I rollen som huvudtränare, det har varit 8 matcher sa vi. Kan man se, tycker du, i spelet att det är Alf Westerbergs lag? Ja, det är väl så att vi är ju fortfarande i samma allsvenska serie, och vi är ju egentligen i ett allsvenskt seriespel är ju det är en lång tävling, det är en lång process, och de sakerna som vi har jobbat med under Jörgens ledning och jobbat med länge och som sitter i laget så att säga, som sitter i spelarna, är naturligtvis det här. När man tar över mitt i brinnande seriespel så är det ju svårt att, tror jag, att sätta någon väldigt stark prägel spelmässigt, idémässigt, och det har jag absolut ingen anledning att göra heller, utan det viktiga är egentligen där vi var i mitten på juli när vi hade fått stryk någon gång och så vidare, och självkänslan kanske var i svaj. Det var väl att helt enkelt hitta tillbaka, hitta sätt att arbeta så att vi hittar tillbaka till grunderna i vårt spel. Och på det sättet hitta en trygghet i vad vi gör. Sen är det väl vissa saker som vi har jobbat mycket med under de här veckorna. Vi har varit angelägna om att få upp vårt lag högre i plan och kanske spela lite direktare också. Involvera våra forwards mycket. Det är väl sånt som har stått i fokus under den här tiden, men det är ju egentligen inga nyheter eller inga fantastiska innovationer i det. Så att, ja, jag vet inte. Man sätter väl sin prägel i någon mening, men det är som sagt, man är ju också inne i en pågående process. Så att, det är svårt att gradera. Ja, det återstår 9 matcher av Allsvenskan. Jag vet att du säkert kommer att säga att ni tar det här match i taget, men finns det någon liksom ändå målsättning kring hösten? Ja, alltså det är just det här förhållningssättet att ta sig an varje uppgift och ta en match i taget. Det är väl en av de äldsta idrottsklyschorna. Naturligtvis, men jag tror det är väldigt viktigt att hålla sig där. Och så får vi se var vi kan ta vägen någonstans. Nu har vi lyckats knapra några placeringar i en väldigt, väldigt jämn tabell. Man kan väl säga att under Malmö FF så finns det egentligen alla möjligheter.
det gör det. Det är så pass jämnt så att vi skulle absolut kunna klättra ytterligare placeringar i den här tabellen. Men samtidigt är det väldigt, väldigt viktigt att hålla sig där och se varje uppgift för vad den är, så att säga. Och med den inställningen och med den ödmjukheten inför uppgiften så hoppas jag att vi ska plocka en hel del poäng. Så får vi se om vi kan närma oss det övre skiktet i tabellen lite. Nu väntar två hemmamatcher på raken. Först Djurgården och sen Jönköping. Det har varit en del stormatcher får man ändå säga på hemmaplan under din tid som huvudtränare. Hur är det att stå på Gamla Ullevi nere vid sidlinjen? Ja, det är naturligtvis en väldigt speciell känsla. Det är då man är ju i sin bubbla så dags när det är match och försöker verkligen att hålla sig i den. Det är mycket beslutsfattande naturligtvis hela tiden. Men jag tycker ändå att alltså atmosfären på Ullevi, Blåvitts fans, skapar en inramning som kan ge en och annan rysning när saker och ting fungerar och det går bra. När vi lyckades slå Norrköping och fick en så fin avslutning på den matchen så kände jag väl, ja, då kändes det väl i kroppen kan man säga. Det var första segern sen vi kom in i det här skedet så att säga, och det var en väldigt fantastisk atmosfär på Ullevi måste jag säga. Så att, ja, det är speciellt. Det är naturligtvis ett stort privilegium att få lov att vara i den rollen.